Alltså, det är både bra och dåligt för att man får ju testa nya mater och så, eller nya saker. Ja, men det är också ganska jobbigt för att man måste ju så här, typ besvara andra och fixa typ extra mat om det är typ så här, de bjuder på middag.